Hej, Gustav på Smögen här. Vi söker glada och pigga medarbetare inför sommaren 2018 till våra krogar på Smögen och i Kungshamn. Du ska laga rätter på färska råvaror från havet och servera våra trevliga gäster på någon av våra fina restauranger. Vi söker även dig som kan stå i baren eller i vår fiskbutik på Smögen. Ja, vi är ett familjeföretag. Det är min son Patrik och jag som är ägarna. Nu ska vi filera lite rötunga till Jesper i köket som han serverar ikväll. Vi är ett härligt gäng som får detta att gå och snurra hela året. Men nu närmar vi oss sommaren och då måste vi förstärka vårt team. Och nu tar vi en koll i butiken. Här jobbar Louise. Hallå, säger det. Hallå där. Jo tack, det är bara fint. Jag har extraarbetat här på Göstas i 2 år nu. Jag tycker Göstas är en rolig arbetsplats med varierande arbetsuppgifter, goda kollegor, härliga kunder och såklart Smögenräkor. Och förutom butiken har vi 3 krogar som alla är små pärlor i sig. Här på Smögen har vi Hållebar som är stället med härliga smårätter med full fart ända in på sena natten. Alldeles vid Smögenbryggan ligger flaggskeppet Göstas fiskekrog som med sin sköna stämning och det där lilla extra gör den till en unik restaurang. Och självklart även den med utsikt över hamnen, bryggpromenaden och havet. Nu tittar vi till Jesper i köket. Ja, tjena, Jesper här. Jag har tagit mig lite Smögen för att arbeta med min mentor och fortsätta utvecklas som kock. Sen att man har möjligheten att jobba med sådana fantastiska råvaror som kommer från havet som bara ligger stenkast från köket är ju helt underbart. Och bara en kort båttur bort ligger Kungshamn och vackra Skaldjurskrogen med västkustens bästa läge. Här serverar vi fisk, skaldjur och viner i världsklass. Det kan jag lova. Hej! Saga på Skaldjurskrogen här. Här stormtrivs jag och har fått lära mig väldigt mycket om både mat och dryck. Och det bästa är att jag har möjlighet att utveckla mig hela tiden. Jag får jättebra support av ledning och kollegor. Och det roligaste av allt är att kunna ge gästen den absolut bästa servicen. Varsågoda. Hoppas att smaka. Tjena, Erik här. Jobbar som bartender på Smögenbryggan kan jag varmt rekommendera. Här är party och full fart och god stämning ända in på småtimmarna. Sommarsäsongen närmar sig med stormsteg. Vill du ha en utvecklande och innehållsrik sommar så skynda dig att söka någon av våra lediga tjänster. Vi ses i sommar!